Ordet för ordförande. Fullmäktige i Göteborg och Sverigevänner. Jag är utdelning från Charles Fredrik Lindbergs donationsfond. Jag kom först i kontakt med Charles Fredrik Lindberg när jag var, jag tror att jag var 18 år och gjorde, nej det var inte att jag var 21 var jag, och gick en utbildning och skulle bli AD och gjorde, det var mitt första betalda arbete att jag skulle göra en digital konstvandring i Göteborg och se på alla partier som han hade donerat pengar till. Jätteroligt, men det var lite kuriosa. Vid sin död då så efterlämnade Charles Fredrik Lindberg en förmögenhet på nästan drygt 2 miljoner kronor som motsvarade 12% av dåvarande Göteborgs hela budget. Han efterlämnade den här testamenterade hela sin kvarlåtenskap i form av en donationsfond till Göteborgs stad och enligt testamentet ska då fondens avkastning användas till stadens prydnader och förskönande. Vi måste våga ha en dröm om att vi kan annat än det som redan är gjort. Göteborg har nyligen inrättat ett romscentrum. Vi lägger årligen ut tiotals miljoner till romer som kommer hit. Och att ytterligare särbehandla en grupp enbart utifrån etnicitet tycker vi inte ligger i varken stadens intresse eller linje med Charles Fredrik Lindbergs testamente. Det finns andra förslag som vi har sett som vi tycker skulle gagna stadens prydnad och försköna än mer. Och det är dock dags att staden prioriterar förslag som omfattar alla utan särbehandling. Så därför yrkar jag då på Sverigedemokraternas yrkande i kommunstyrelsen som avslag. Tack, då går ordet till Björn Tidland, SD, och därefter Lars Hansson, SD. Varsågod. Fru ordförande, jag skulle vilja föreslå ett antal alternativ till minnesmärken över personer som har betytt mycket för staden Göteborg och därför skulle ha stort symbolvärde om det förvärrades med en staty. William Chalmers, grundare av Industriskolan som skulle bli Chalmers tekniska högskola, 1. 2. Gustav Dalén, den enda chalmeristen som fått Nobelpris i fysik 1912. 3. Vera Sandberg, Sveriges första kvinnliga ingenjör. Hon tog examen på Chalmers 1917. Både ingenjör och kvinna, så väldigt anmärkningsvärt. Och 4. Kurt Weibull, han var rektor på Göteborgs universitet 1936-51. Han var historiker och professor och avled 1991. 105 år gammal. Det är ni. Listan över personer som har betytt mycket för Göteborg kan göras lång. Det är viktigt för våra ungdomar att ha föredömen som ni kan se upp till och känna att vår stad i Göteborg är allt möjligt. Man har idéer, ambition och entreprenörskap. Tack för ordet. Tack, då går ordet till Lars Hansson, SD, därefter Dario Espiga, S. Fru ordförande, fullmäktige, vänner, åhörare, GP och radiolyssnare. SD anser inte att begäran om ett konstverk som lyfter fram stadens romer ligger i linje med Charles Felix Lindbergs sista vilja och testamente. Vi anser att det finns bättre och lämpligare ändamål för dessa donationer, som till exempel utsmyckningen av trafikrondellen i Torslanda. Jag yrkar bifall till SD:s yrkande.